Popkarriären går bättre än någonsin och förra veckan så fick han i ordning på danskarriären också. Och nu ryktas det om att han till och med håller på att lära sig multiplikationstabellen. Det här är framgångssagan Danny som dansar tillsammans med Malin. Nu har du fattat vad som gäller i den här tävlingen. Det här är tider. Så här ska det se. Det här var bara början. Nu förväntar jag mig att se mycket mer av det här. Ja, men det var helt fantastiskt att få bra poäng i fredags. Nu har vi lite att leva upp till. Nu kör vi. En, två. Men du? Kom igen nu. Fem, sex. Samba. Vi jobbade så sjukt intensivt förra veckan. Och den här veckan har vi knappt hunnit dansa alls. Hur länge dansar vi på torsdag? Malin får ju dras lite med att det ringer och att folk måste få tag på mig. För att det är så mycket runt omkring som måste styras upp. För att jag är här hela dagarna. Det här är mitt kontor. Malin, fem minuter. Det är mycket. Jag känner själv att jag vill liksom få honom att dansa så bra som möjligt. Och ibland så känns det som att man inte liksom får tiden att lära ut allt som man skulle vilja. Liksom. Om jag hade mer tid skulle jag definitivt lägga ner på samband. För just nu sitter den inte någonstans. Danny och Malin i en samba. Tack ska ni ha. Det blir spännande. Vad säger du, Ann? Härlig show. Lite grann ut ur takten emellanåt. Fotarbetet, viktigt, hälarna kommer ner. Men nu har börjat tävla med både hjärtat och själen. Jag ser fram emot att se veckorna som är kvar. Tack. Bra start. Håller du med, Mia? Ja, jag håller ju absolut med. Du har ju vaknat ordentligt från mig förra veckan. Och du fortsätter hålla dig vaken den här veckan. Och du har ju till och med markerat dig själv idag. Om du jobbar vidare så här, Danny, så blir du den här säsongens killen med guldbyxorna. Oh, vad snyggt! Det är urkyft. Kan ni gå med en gång här? Vad fina ni är, tycker jag. Tack så mycket. Det där är lite... Ja, men de är fina fast ändå månar sig. Liksom, jag kan inte bestämma mig. Du vill ha dem, eller hur? Ja, jag vet. Du vill ha dem. Jättesnygga. Du kan få dem sen. Lovar du? Infista. Ja. Gud, ni är så gulliga. Ni håller... Du står och hänger ungefär som vår konståkning också efter varje så här. Ja, tack så jättemycket. Ja, vi får se vad ni får för röster. Och poäng. Ja, 099-414-09 är Danny och Malins nummer. Vill ni smsa, då skickar ni Danny till 72-400. Och lite extra söt om det nu är möjligt är Danny med ett stort fett kyssmärke på kinden. Ja, det är så vackert. Du, jag såg att killarna i bandet är här idag. Yes. Men de såg lite så här halvnöjda ut efter dansen. Är de svartsjuka på Malin, eller? Ja, det är de. Eller är de svartsjuka eller på dig? Eller de är på mig snarare. Jag tror att jag tänker efter det. Nej, det är nog mer de är svartsjuka på. Grabbarna, jag vet att de vill, men de får inte. Men vi får se om de åtminstone kan jubla lite extra för sista gången ikväll så ska vi till juryn.
Maria Örman. 7. Dermot Clemenger. 7. Ann Wilson. 7. Och Tony Irving. Jag drog bort på grund av fel i takten. 7. Eniga var de i alla fall, det var väl kanon. Absolut, det är grymt. Och sjunga, det kan Danny göra senare. När man är ung och stark, då ska man dansa. Se till att Danny och Malin får stanna i tävlingen. Tack ska ni ha, bra jobbat. Hörrni.